Om du vill övervaka olika typer av IO på distans, då är MultiGuard Master och MultiGuard Master RF de två kanske kraftfullaste produkterna vi har i vårt sortiment. Häng med, ska jag berätta mer. MultiGuard Master och MultiGuard Master RF skiljer sig åt genom att RF har en display och inbyggd trådlös kommunikation. I övrigt så påminner de väldigt mycket om varandra. Om man tittar på de grundläggande funktionerna så har den här hela 8 stycken reläutgångar och 8 stycken larmingångar. Den har också 4 analoga ingångar och en analog utgång. Allt är tillgängligt bakom den här luckan i enhetens nederkant. Och här bakom kan man då ansluta allt man behöver med hjälp av skruvplintar. Om vi tittar på enhetens framsida så har den här enheten då en display. Bakom den här displayen så hittar man bland annat då anslutningen för till exempel backupbatteri. Det finns en RS-232-anslutning för anslutning till Modbus-enheter. Och dessutom så finns det då inbyggd antenn för GSM och 3G-uppkopplingen. Som man då kan ersätta med en annan antenn om man har behovet av en lite kraftigare antenn där den här installeras. Den här hade som jag sa väldigt många typer av ingångar och 3 av de här ingångarna kan användas som pulsräknare. Och dessutom så kan alla 8 digitala ingångar användas som normally closed, normally open eller trigga på en 24 volt signal till exempel. Och man kan också separera de här så att de ingår i olika zoner och dela upp så att det blir individuella varningar per zon om man har en större anläggning till exempel. De analoga ingångarna de kan vara 0-10 volt, 0-20 mA och dessutom klarar de både PT100 och PTC-givare. Och de här reläutgångarna de är alla potentialfria och klarar upp till 6 amperes belastning. Dessutom så finns det en analog utgång på 0-10 volt och det gör det möjligt att på distans till exempel styra utgången för att styra ett varvtal på en fläkt till exempel. Naturligtvis kan man sätta upp alla sådana regler direkt i den här enheten så att den kan reglera en utgång baserat på värden på en ingång till exempel. MultiGuard Master RF har ju då en inbyggd display. Dessutom så är den beröringskänslig. Man kan då programmera den direkt på skärmen här i enheten eller via ett programmeringsverktyg. Den här har också 868 MHz trådlös kommunikation för att kunna ansluta olika trådlösa givare. Den här har en loggfunktion som gör att den sparar de 256 senaste larmhändelserna i sitt minne. Den kan dessutom användas för att logga mätvärden och då kan den logga 73 000 mätvärden innan minnet börjar fyllas på igen. Och 73 000 mätvärden det innebär att man kan då logga 4 mätvärden per timme under ett år. Alternativt så loggar du 1 mätvärde per timme i 4 år. Backup-batteriet få plats inuti enheten och det är ett tillval. För mer information om MultiGuard Master och MultiGuard Master RF besök vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 med dina frågor. Tack och hej.